Bildkort är en fantastisk övning som jag använder jätteofta. Och i den här videon så ska jag visa dig hur du kan göra dina egna bildkort som du kan använda på dina utbildningar och kurser. Och det kommer vara nästan 0 kronor. Kostnaderna här kommer vara för papper, bläck och lamineringsplast. Utöver det så är det inga kostnader kopplat till det här, för vi kommer använda gratis bilder från internet. Så i den här videon så kommer jag använda mig av 3 saker. Microsoft Word. Och Microsoft Word kan du naturligtvis ersätta med ett annat ordbehandlingsprogram. Jag kommer använda 2 webbsidor som ger gratis bilder. Det ena är Unsplash och det andra är Pixabay. Så det är de 3 verktygen vi ska använda idag för att skapa våra egna bildkort. Så vi hoppar in i datorn och tar tag i det här, tycker jag. Okej, så jag tittar igen här. Jag vill bara visa att nu är jag på Unsplash och jag är på Pixabay. Så att jag kommer plocka bilderna härifrån. Det jag är ute efter är bilder som skulle kunna tolkas lite hur som helst. Så att vi vill ha olika typer av sinnesstämningar och känslor. Och därmed så behöver vi inte heller vara superspecifika i vad vi väljer för bilder. Så till exempel den här hunden skulle man ju kunna läsa in massa känslor i. Så den vill jag ha. Så gratis nedladdning. Gratis för kommersiellt bruk. Ingen attribution krävd. Det är det vi gillar här. Så vi laddar ner den. Och jag väljer att ladda upp den i full HD. Även om vi inte kommer använda den i det. Den här kanske vore trevlig. Den här är ju fantastisk. Den måste vi ta. Ser ni den här örnen? Vilka feelings alltså. Den vill jag ha. Så den laddar vi ner. Rullar vidare här. Du kan ju söka, det gör inte jag nu. Utan jag bara tar lite bilder på måfå. Det här var ju fantastiskt. Det här är ju någonting som någon har photoshoppat och grejat. Kolla, det ser ut som att man sitter i ett vanligt tåg. Men så har man rymden utanför. Det gillar vi, den tar vi. Så egentligen här, det du vill ha är ju bara en bred samling bilder. Så massa olika bilder. Så om vi, nu var vi på Pixabay, vi går tillbaka till Unsplash. De har också lite bilder som bara ligger så här. Jag kommer vilja ha alla bilderna i samma format, det vill säga liggande. Här ser jag inga som jag direkt är så här, de här vill jag ha. Förresten, kolla in den här hammockbilden. Love it. Så vi kommer vilja ha lite deppiga bilder och lite positiva bilder. Nu tycker jag att vi har ganska mysiga bilder här. Så nu kanske jag går upp och söker. Undrar vad som händer om jag bara söker på sad. Här, den här känns ju som någonting man skulle kunna känna när man är på kurs. Den tar vi. Oj, den där var sorglig. Den vet jag inte om jag vågar ta med. En till hund. Den här hunden vill jag nog också ha. För att den var ju bara fantastisk. Sen är det ju inte säkert att dina deltagare kommer tolka den här bilden som sorglig. Utan det är bara jag när jag försöker få till den här breda samlingen bilder. Som väljer de här. Så nu tror jag att vi har tillräckligt mycket sorgliga. Eller ja, okej, de här rosorna tänker jag att vi också måste ta. För de skulle kunna representera så mycket saker. Så, perfekt. Då ska vi se, då vill vi ha lite, vi väljer happy istället då. Så där. Och vi vill inte ha någon så här sinnessjukt happy egentligen, utan vi vill bara ha liksom lite lagom glada bilder. Så då kanske vi har sökt dumt. Nej, men kolla den här, äventyr, gunga, det gillar vi. Den skulle vi kunna ha glädje av, tror jag. Och nu behöver inte ni följa med mer. Jag tänker att jag kommer göra det här för några bilder till. Och sen tänker jag visa er hur vi gör våra lätt utskrivna, snygga, jämnstorleksbildkort. Okej, då har jag laddat ner alla bilder jag behöver. Och det är dags att ge oss in i Microsoft Word för att skapa själva korten. Det första jag vill göra är att jag vill dubbelkolla här på layout att min orientering är liggande och att mina marginaler är smala. Sen vill jag infoga en tabell.
Jag vill ha 9 rutor totalt. Jag kommer gå till tabellegenskaper. På tabell kommer jag gå till önskad bredd. Jag kommer välja 27. Då kommer jag gå tillbaka och samma sak igen. Tabellegenskaper, gå till rader, välja ange höjd. 6 cm. Och istället för minst så kommer jag välja exakt. Och det här är viktigt för att exakt betyder att den inte kommer ändra storleken baserat på vad du stoppat in i rutan. Sen så väljer vi ta bort den här dela rad över sidbrytning. Och så väljer vi okej. Då ser ni att vi har fått ett rutnät här som täcker större delen av sidan. Och anledningen till att vi gillar det är ju att vi vill använda pappret och lamineringsplasten så effektivt som möjligt. Så nu kan vi då välja att infoga bild. Och så börjar vi ploppa in våra bilder. Så går vi till bild, den här enheten, infoga bilder och så väljer vi en av våra bilder. Det vi kommer märka här nu direkt är att raden kunde jag inte ställa in som exakt, eller hur? Så den kommer bråka med mig. Och höjden, ser ni, den har den behållit för den var exakt. Så istället för att hålla på att dra och greja, vilket jag skulle kunna göra, så går jag nu till höjd här uppe i hörnet och väljer 6 cm, för det var ju det jag hade lagt som maxhöjd. Då ser ni att jag får ut den här i en perfekt liten ruta, men jag har lite utrymme naturligtvis på kanterna. Men det här är vad jag gör, jag tar bilden, jag lägger den på 6 cm. Jag skulle också kunna välja bilden, bildformat och gå till beskär. Och då skulle jag kunna ta bort lite upp till. Jag går på beskär igen. Välja 6 cm igen. Och ni ser, då är den bredare. Nu ska jag infoga resten av bilderna och så ses vi igen när jag gjort det. Som ni ser nu så har vi de här marginalerna. De är kanske inte så roliga. Då kan vi markera bilden, gå till placering och välja placera överst till vänster. Och då flyttar den faktiskt sig lite. Det här är enda sättet jag har fått dem att flytta sig på det här sättet. Men då går de liksom med på att bli placerade i hörnan så här. Så det gör vi. Så. Och då ser ni, då får vi dem mycket jämnare. Det gör ju också att vi kan göra vissa av de här bilderna lite större. Så att de verkligen täcker. Så det här ser mycket snyggare ut, eller hur? Mycket fräschare i marginalerna. Så att så kommer vi göra för att få ut maximal snyggfaktor på våra bilder. Då har jag lagt in 9 bilder här. Och naturligtvis så kommer jag göra fler sidor än den här. Så jag kommer vilja ha kanske 4 gånger så många bilder, skulle jag säga. Men det jag kan göra nu, när jag har den här, det är att jag kan välja antingen att bara göra flera sidor av samma. Och då kan jag bara gå in här och välja infoga. Och så infoga nedanför. Och då ser ni, då får jag 3 till. Och så kan jag hålla på så där tills jag har allt jag behöver. Jag kan också göra så att jag istället går ner hit. Väljer infoga igen. Tabell. Jag går tillbaka hit och så gör jag samma sak. Jag högerklickar. Så väljer jag tabellegenskaper. Höjd. 27. Nej, förlåt. Höjd 6. Nu är jag ute. Och sen exakt. Sen tabell. Önskad bredd. 27. Okej. Så nu har jag fått en till. Och nu, skillnaden nu är att de här två inte sitter ihop. Så jag kan göra grejer med den här tabellen som inte kommer påverka den här tabellen. Och fördelen med det är att jag då kan välja att på den här tabellen. Ska jag gå tillbaka här till mina tabellegenskaper. Ska jag gå till kantlinjer och fyllning. Ska jag välja ingen. Och det som händer då, det är ju att om jag nu vill lägga en baksida till mina bilder. Jag kanske vill branda dem med min logga eller med någon slags text eller kopplat till kanske vilken kurs de tillhör eller vad jag nu på något sätt vill lägga till att de här har jag gjort. Då när jag vill klippa ut de här bilderna sen
så kommer jag inte riskera att få streck som på grund av hur jag skrivit ut dem kanske blir ojämna. Så det är bara ett litet knep. Det här gör jag generellt när jag gör kort som ska ha en framsida och en baksida. Så det jag kanske gör nu är att jag väljer att skriva bildkort. Jag väljer att de ska vara centrerade. Jag går tillbaka hit och väljer tabellegenskaper. Och så väljer jag bara att jag ska vilja att den ska vara centrerad. Så går vi till cell och så väljer vi centrerad igen. Då kommer texten lägga sig i mitten. Sen kan jag ju precis som vanligt välja ett roligare typsnitt. Jag tror inte att jag har installerat mitt eget typsnitt på den här datorn. För den är ny så jag väljer bara Arial Black för det är alltid fint. Och sen så kanske jag vill skriva övning. Eller jag vill lägga in någonting. Jag tänker lägga in min pedagogiska verktygslådan Loga. Så den blev gigantisk. Jag tänker välja att den ska vara 3,5 cm. Så nu ligger den här i min lilla ruta. Och då kan jag bara ta den. Och copy-pasta in den i resten av rutorna. Så nu om jag skriver ut det här dubbelsidigt så har jag mina bilder på ena sidan och min logga på andra sidan. Så där gör jag bildkort. Det tycker jag är det enklaste sättet. Ett alternativ är ju naturligtvis att du skiter i rutorna och bara väljer att alla bilderna, du beskär dem så att de har exakt samma storlek. Och så får du in så många som du nu vill ha per sida. Det kan göra det lite svårare kanske att få till de här snygga baksidorna. Men allting är ju en smaksak. Jag kommer göra klart de här några sidor till. Och sen så kommer jag lägga dem på bloggen där ni kan ladda ner dem. Det var det för den här gången. Om du använder bildkort redan eller om du tänker börja använda bildkort för att du har sett den här videon, om du tänker göra dina egna bildkort, snälla lämna en kommentar nere i kommentarerna. Kolla också länken nere i beskrivningen. Där kommer du hitta länken till mitt blogginlägg på samma tema. Och där kommer du kunna ladda ner bildkorten som jag har gjort idag. Och då är det inte bara de ni har sett utan jag har gjort färdigt. Det är 4 sidor av bilder. Så att jag hoppas att ni använder dem och tycker de är roliga. Kollar ja, om de är någonting för er helt enkelt. Och gör ni era egna bildkort så får ni jättegärna ta en liten bild på det. Lägga upp på sociala medier och tagga mig. Skulle jag tycka var superspännande. Om ni gillade den här videon så finns det en tumme för det. Det finns en annan tumme också som ni kan använda om ni inte är lika nöjda. Och tycker du att jag ger värdefulla tips och du ser fram emot att få ytterligare metodtips. Både som kostar pengar och som kanske är gratis eller gjorde med gratisverktyg. Så skulle jag bli superglad om du valde att prenumerera. Oavsett så hoppas jag att vi ses snart igen. Tack så mycket för den här gången. Är du kvar? Videon är ju slut nu. Men om du känner att du vill se mer video så kan du klicka här eller där så får du se andra videos i den här serien Koka soppa på en spik. Nu är det slut på riktigt. Hej då!